45% av de som lider av torrhosta har behandlat den med fel hostmedicin. Mot en torr hackande hosta. Använd Nipaxon med den orange-röda etiketten. Det enda receptfria läkemedlet som minskar ditt behov av att hosta. Men mot en våt, rosslande slemhosta. Använd Bromex med den gröna etiketten. Välj rätt receptfritt läkemedel för att lindra din hosta. Använd Nipaxon mot torrhosta och Bromex mot slemhosta.